Nej, jag fick inte att streama något. Jag vet inte. Det är roligt i botten. Du tar en liten puls där så ska du alltera sig. Det är lätt att laga och väldigt sunt. Det är inte sunt akkurat, men jag imponerar det. Men det är väldigt lätt att laga. Det är perfekt för gott kök. Och det här är mest vart det här är traditionell kök. Sånt. Det får oss till gott kök. Och priserna? Kontant eller dips? Vad säger priserna? Jag skulle rimligt. Det är mest sådär för att kunna 50-lapp på oss i sån. Du tänker bara en 5x på den där då, men allt annat är 50-lapp och det känner jag en gott utav. Kjapp og billig å lage. Ja, det er særligvis en god nødvendig kake.